33 çıkı 4'a funkunun f of x eksikirir de f of x elikame o x aderam 3 ar en primitiv funkun f of x stur f of x sum up filler vilkoren f of 2 elikame 9 sen f of 4 elikame 27 besem f of 3. That will say, yeah, we are f of x, elikame, o, x upitil 2, dividerame 2, aderame 3x, aderame c. Nu ska vi leta efter värde på a och c. Vi kan använda den här, det här villkoret först. Så vi har a. Multiplicerar med x är 2, så har vi 4, dividerar med 2, adderar med 3, multiplicerar med 2, adderar med c, det skulle vara lika med 9. Så vi har 2a, och vi sorterar båda led med 6. 2a plus c är lika med 3. Okej? Så vi har ett som vi kommer att använda, en ekvation som vi kan använda senare. Vi tar det här villkoret nu då, så har vi x är 4, så har vi a multiplicerar med 16, dividerar med 2, adderar med 3 multiplicerar med 4, adderar med c är lika med 27. Så har vi 8a, om vi subtraherar båda led med 12, plus c är lika med. Då blir det 15. Och det är en annan ekvation som vi kan använda nu. Där har vi 8a plus c är lika med 15. Och den har vi 2a minus a plus c är lika med 3. Om vi subtraherar så får vi 6a. Den här är 0. Är lika med 12. Dividerar vi med 6. Dividerar med 6. Då har vi a är lika med 2. Så om vi räknar c här nu då, så har vi c här. Om vi subtraherar båda led med 2a, så har vi c är lika med 3 subtraherat med 2a. Så c är lika med 3 minus a är 2, 4. Så c är negativ 1. Så vår primitiv funktion egentligen, f av x är lika med. 2, a är 2, 2 dividerar med 2, ja, jag kan kanske skriva 2x upp till 2, dividerar med 2, adderar med 3x, subtraherar med 1. Eller f av x är lika med x upp till 2, adderar med 3x, subtraherar med 1. Nu ska vi räkna, jag använder en annan penna, nu ska vi räkna f av 3. Så vi 3 upphöj till 2, addera med 3, multiplicera med 3, subtraherar med 1. Det måste vara 17. 9 plus 9 är 18, minus 1 är 17. Så f av 3 är 17.